Ja, snart börjar festligheterna. Fast redan nu kan vi ju glädja oss åt tvåans direkt sända fredagsunderhållning från Malmö. Från och med nu fram till klockan 23 ikväll med bara kort paus för nyheter i mitten. Gäster och artister i långa rader. Pernilla Månsson väntar i kulisserna. Hon har massor av fredagsgodis att bjuda på. Över till centralen. Inför Allsvenskan, här i centralen, skyttekungarna Ove och Niklas Kindvall, far och son. Alla älskar Loa Falkman. Får han en ny succé med barberaren i Sevilla? Just nu reser hon världen runt. Blir Sofie Selmani större än Ace of Base? Direkt från Malmö, här är centralen, med Dala Dahlqvists lilla darling, Pernilla Månsson. Ikväll ska Totta Näslund välja en önskepartner att göra musik med. Och dessutom så kommer ni få höra The Posies from Seattle i det här programmet också. Förra veckan så var det nästan snöstorm här nere. Då hade vi Meja som gäst. Hon trodde för ett ögonblick att hon hade hamnat i Haparanda. Vi talade om för henne att nej, du är fortfarande i Malmö. Nu den här veckan har våren i alla fall kommit hit. Alla går omkring och pratar om att det luktar vår. Det är 16 grader i luften. Och där säger jag inte för att ni i Norrland på något vis ska bli avundsjuka. Jag har pratat med någon uppe i Luleå idag och fått höra att slask är i alla fall bättre än snö, eller hur? Tänkt väl det? Hörrni, Eddie, jag bara undrar, som för programmet, är du fortfarande ungkar? Ja, ska vi gå ut efteråt, eller? Ja, men en applåd för husbandet, mina damer. Alltså så att kärlen, den låg djup i marken, entusiasterna de bönade och bad, men den allsvenska fotbollspremiären den blev uppskjuten 2 veckor. Fredrik Lindström som är vår korrespondent, han kan ge oss uppseendeväckande fakta så här inför säsongstarten. Nu på söndag så börjar Allsvenskan i fotboll och den hetaste och absolut mest omdiskuterade frågan så här inför avsparken, det är utan tvekan spelarnas musiksmak. Vilken redovisas i en undersökning i Aftonbladet. Det är nämligen så att spelarna har fått välja 3 svenska favoritlåtar var och resultatet har blivit en mycket kontroversiell lista präglad av udda och färgstarka låtval. Etta ligger Ulf Lundell helt oväntat med låten Öppna landskap. Och sen följer ett par riktiga jokrar, det är Gyllene tiders sommartider och Thomas Ledins Sommaren är kort. Och där på några klassiker som till exempel Fiskarna i havet och Se på mig. Och det intressanta är att det här tycks vara en gammal tradition att de svenska fotbollsspelarna helt och hållet går sin egen väg vad det gäller musiken. Om vi tittar bakåt i tiden så där en drygt 40 år, början av 50-talet, ja då märker vi att det är precis samma uppkäftiga musiksmak som präglar de allsvenska spelarna. På den tiden så toppade 15 öre kostar supen, följd av Ack som ett fjun så lätt och Flottar kärlek. Rio Kalle, Kurre Hamrin och Gunnar Nordahl hade alla 3 Samling vid pumpen som sin favoritlåt, medan legendariska Degerforsmålvakten Skjorta Bergström var ensam om att sätta någonting att äta, någonting att dricka först på listan. Man kan tycka att det här är oväsentliga frågor vad gäller fotboll, men i själva verket har de någon långt större betydelse än vad vi kan föreställa oss.
Vår förbundskapten Tommy Svensson, som nyligen har mönstrat den svenska truppen inför bortamatchen mot Nordirland på onsdag, han säger sig vara relativt nöjd med resultatet av omröstningen. Men han antyder också att det finns en del spelare som går alldeles för långt i sin musiksmak. Och det verkar till exempel som Jesper Jansson, djurgårdaren, aldrig kan bli riktigt aktuell för landslaget så länge han toppar med Tommy Nilssons kontroversiella låt Blå blå vindar och vatten. Och Tommy Svensson gör inte heller någon hemlighet utav att petningen av Thomas Brolin helt och hållet hänger samman med att han en gång har röstat på Lasse Berghagens rebelliska låt Tacka vet jag logdans. Det här är Fredrik Lindström för Centralen på Malmö stadion. Ja, tacka vet jag logdans. Alltså, allsvenskan startar alltså nu i helgen och alla verkar tro att IFK Göteborg som vinner. Sen finns det några då som tror på Örebro Sportklubb. Det är väl jag, Sven-Dala Dahlqvist i så fall. Ikväll så ska du i alla fall här i programmet få möta några som kan det här med boll. Nämligen far och son Kindvall, Ove och Niklas. Det spelades bättre boll på Gunnar Nordahls tid. Hur var det med fotbollen? Var det roligare och bättre förr eller är den roligare och bättre idag? Ja, den var nog inte bättre förr, det tror jag inte. Jag tror att de som spelar idag är bättre tränare och allting. Men sen om den var roligare förr, det tror jag det är många som tycker. Håller du med om det? Att de var bättre, ja. De är bättre tränade idag? Ja, det går fortare idag. Det gör det. Och bättre tränade är de också, för de är lite proffs numera. De flesta, eller halvproffs. Så det är stor skillnad. Jag har hört historier om hur man satt och rökte i pausen. Nej, det är någonting som jag får ta ifrån dig, för det har jag aldrig varit med om. Det gjorde inte det. Däremot före matcher har jag sett. Aha. De som rökte på den tiden. Ja, klart. Då kan det inte ha gått så fort kanske. Du, Niklas, du var överlägsen skyttekung förra året, 94, förlåt. Förra året blir det. Yep. IFK Norrköping, 23 mål på hela säsongen. Ja. Vi ska titta på några mål här, de kommer. Ja. Kommer du ihåg? Ja, kan man titta på? Där kommer jag ihåg. Gör du det? Ja. Vad var det för mål då? Jag kommer inte ihåg vilket mål. Det var mot Häcken och förlämmat Hammarby. Eller också mot Hammarby. Så, jag undrar lite grann. Du har sagt någon gång att du vet att bollen ska gå in i mål. Nej, jag sa nog mer att just under den säsongen, 94, då kände jag att varje gång jag fick bollen då, eller i en bra position, då kände jag att då blir det mål. Men det är så här, det är ett speciellt flyt som man får. När det stämmer riktigt, då känns det som att man gör mål på allting nästan. Har du också varit inne i sådana flyt? Man känner att man kan inte misslyckas? Nej, vissa perioder, då går allting in. Men sen kommer några matcher och då får man skit för att man missar allt. Så att det är upp och ner, men när man har flyt, som Niklas säger, då slår man in det mesta. Du var nästan ännu värre på din tid. Ja, det kan hända. Tre gånger vann jag i Holland bland annat, så att det var en hel del mål. Det var en gång i Sverige, så att vi har ju vunnit en gång var i Sverige hittills. Vi har lite mål som vi ska titta på som du också har gjort naturligtvis. Ja, det är en straff, och den här kommer nog många ihåg. Det är mot Frankrike, så det är en väldigt viktig boll. Ja, just det. Vilket år var det? Det var 70 på Råsunda. Och det är samma match det här, och det är 2-0. Och där satt den i taket. Jag tycker den är värd en applåd. Jag tycker den är lite... Man undrar ju alltså, hur mycket är medfött egentligen? Ja, alltså, hur mycket tror du att Niklas har ärvt bara? Ja, någonting finns det där, men att säga att allting är medfött är ju fel. Men det är en svår fråga att svara på. Mm. Min pappa spelade också boll och han kunde skjuta bra, sa han, så jag har väl fått det från honom då, antar jag. Det går i arv i flera led. Talangen går väl i vissa fall i arv, jag menar som bollkänsla och så vidare, bollsinne. Men sen måste man ju träna också. Ja. Mycket kan man träna upp målsinne, tror du? Det vet jag inte faktiskt. Jag har ingen aning.
Det är en dum fråga också. 25% kan man svara på den, så får programledaren sig på näsan. Du, Ove, ville du att Niklas skulle bli fotbollsspelare? Innerst inne ville jag det, ja. Jag ville att han skulle bli en kopia av mig, om jag ska vara riktigt ärlig. Och han skulle, ja, i kopia så tillvida att jag ville att han skulle spela i kedjan och vara center och göra mål och så vidare, som jag var min uppgift i laget. Det ville jag att han skulle göra. Visste du om att han ville det här? Nej. Det var ganska lugnt hemma hos oss på den tiden när jag var liten, så att jag höll på med en massa andra grejer också. Men du höll fotboll, på med handboll och... Handboll och sprang och jag gjorde allt möjligt konstigt, men det var roligast att spela fotboll, så att det blev att jag fortsatte med det. När fick du dina första fotbollsskor av pappa? Ja, det ska du inte fråga mig. Det kan jag svara på. Mm. Det var, han var första dagen hemma, 7 dagar gammal var han. Men han kom hem i Holland första gången. Det här visste inte jag alltså. Du har dem inte hemma, hänger över sängen eller någonting? Nej. Var reklamskor när man hänger i backspegeln på bilen, sådana var. Ja, har ni spelat mycket mot varandra när ni var yngre? På landet, så där ibland. Ja. Sparka omkring lite. Sommarställe med mycket gräs framför, där har det varit lite grann. Men som Niklas sa jag förut, han var ju målvakt på den tiden, för jag behövde ju träna, så att när han var liten fick han stå i mål åt mig. Så du sköt prick på din son alltså? Ja, jag var gällde. Jag träffar honom ibland, men det gäller att få målsinnet, så jag är lättast när han var liten. Ja. Hörrni, jag tycker med fotboll, jag tycker problemet med fotboll är att det görs alldeles för lite mål. Speciellt när jag går på fotboll, för det blir alltid mål just precis när jag står i korvkön, men det är säkert mitt eget problem. Men, alltså, det måste ju finnas några förbättringar man skulle kunna göra inom fotbollen för att man skulle få lite mer publikfrihet. Så då har jag tänkt ut några, så tänkte jag att ni skulle kunna kommentera dem. Alltså jag tycker det är lite lustigt till exempel att det är bara domaren som vet när matchen är slut. Det fattar inte jag. Mm-hmm. Ja. Varför spelar han inte effektiv tid och stannar klockan? Jag tror att de testade det ett tag faktiskt och det blev ungefär samma. De körde 30 minuter effektiv tid och det blev ungefär 45 minuter. Men blir man aldrig förbannad på domaren när han liksom lägger till tid och så? Jo, men i varje match man förbannad på domaren någon gång liksom. Det är ju givet. Okej. Men det är sånt i stridens hetta, som de brukar säga. Så har man rätt att bli lite arg? Ja, det beror på vad man säger, men lite arg kan man ju bli. Jag har ett förslag till. Större mål. Ja, det är en bra idé, tycker jag. Det borde betyda mer mål. Så då har du... Tror jag med. Ja, jag eller mindre målvakter. Mindre målvakter. Men det tycker inte jag låter seriöst. Jag har faktiskt tänkt på det ganska seriöst. Mindre plan har jag tänkt på. Nej, det tror jag inte hjälper. Varför tror du inte det? Ja, då blir det så trångt, så då bara de står som en köttbjörn. Då kan man plocka bort en spelare. Okay, ja, det kan jag hör själv. Ja. Men det skulle bli mer intimt, det är bättre för fansen, då kommer man närmare och så här. Och så kan ju damer och herrar spela mot varandra kanske också. Jag tänkte på en till och det var tajtare tröjor, men jag vet inte, vi kanske inte behöver ta upp det överhuvudtaget, för den är inte riktigt seriös. Nu, Allsvenskan startar nu helgen, alla tror på IFK. Mm. Jag tror på ÖSK. Vad tror ni? Ja, jag för min del, som alla andra, IFK Göteborg. Men nu har jag lite hjärta i Malmö också. Jag tror Malmö blir bra i år. Mm. Och sen har vi Helsingborg. Men nu är vi i Skåne, men de blir starka också. Och Niklas, du då? Ja, jag tror Malmö. Vi är vinnare. Alltså. Du tror Malmö FF vinner? Ja. Tre mål. Mm. Känner man om man liksom är inne i en sån där sväng igen? Kan det bli lika många mål i år? Jag tror att det är väldigt svårt att göra 23 mål överhuvudtaget. Och man måste ha bra mycket tur. Så att, liksom, jag tror inte ens jag kommer vara i närheten av det. Men jag hoppas att jag ska kunna göra några mål i alla fall. Vi kan väl göra så. Hoppas att det funkar. Gör vi. Tack så hemskt mycket för att ni får komma hit. Sitt på en liten stund. Och den var till er, den applåden var till er. Nu är det nämligen dags för en ung tjej som tog Sverige med storm helt och hållet förra året. Du kommer få se mer och höra mer om henne senare i programmet, men här är hon för första gången. Sofie Selmani. Thank you.
because of my faith in how it should be. I never consider, and that's why I let you drive me crazy. It's not a question or trying one's fortune, what it's all about is to fight, to make it live and survive. So stand by, stand by, stand by, stand by, and I won't be scared of the hard times that will come. We'll get to all them when we get through, and then we just go on and on. So stand by, stand by, stand by, Segmane alltså. Alltså, det kan handla om de jättestora världsproblemen och världsfrågorna, eller också kan det handla om de ynka små futtigheterna, men ingenting är för svårt, ingenting är för stort, ingenting är för banalt för centralkommittén. Hade ni tränat in den? Det här varvet? Om ni hade tränat in den? Nej, det gjorde vi inte. Nej. Det var det som var så fiffigt, att det bara kom. Ja. Det var det som var så fiffigt, ja, det, just det. Du vet. Just det. Välkommen alltså centralkommittén. Tack. Elisabeth Ponsi, rocksångerska och gitarrist. Kristina Claesson, författare och dramatiker. Peter Settman, ja, tv-kändis. Ja. Kan vi säga? Jaha, har det blivit nu, ja. Får man hälsa? Nej, det får du inte. Jag skulle bara vilja hälsa till smågrabbar som jag träffar på en hamburgerrestaurang. Snabbt. Som har vunnit guld, de är från Trelleborg. Jag lovar att jag skulle hälsa, så nu har jag gjort det. Åh, oh, ger vi dem en applåd. Kristina, det är din tur att börja idag. Du har alltså spanat in någonting med din kamera. Med sedvanlig hämningslöshet ska vi svinga oss från de låga aspekterna på tillvaron till de höga. Ja. Den här veckan har vi ju allesammans fått en fråga ställd till oss av Socialstyrelsen. En fråga som det bara finns två stycken givna alternativa svar på, ja eller nej. Vi lever i en ja och nej-kultur, tycker jag. En fråga-svar-kultur. Det var redan Martin Luther för flera hundra år sedan som satte igång det här. Han lanserade den här kulturen i den här lilla boken som heter Lilla katekesen. Ja. Där han hade frågor och svar som den obildade allmänheten skulle lära sig utan till. Ord för ord, svar efter svar.
Ja, vi har alltså vant oss vid detta. Vi tycker det är normalt att svara på överhetens frågor med överhetens svar. Och det gäller stort som smått. Nu ska ni få se. Okej. Okay. Här är den liten. Vill du ha minneslapp? Ja. Ja eller nej? Nej. Här är en liten fråga till. Deltar i Joker? Ja. En samvetsfråga. Ja, det här vet jag inte. Ja eller nej? Jag gick söker du? Det vet man inte förrän man har testat sig. Ja. Det kan vara många svar. Ja eller nej? Inkontinent. Ja eller nej? Just det. Mm. Ja, vad jag tänker då är ja eller nej. Alltså, redan i skolan så fick vi lära oss att svara på frågor. Och de som ställde frågorna var alltid de som visste svaret. De ställde alltså inte frågorna för att de ville veta vad vi tyckte, utan de ställde frågorna för att kontrollera att vi hade uppfattat rätt vad de ville att vi skulle säga. Sen har vi haft 2 stycken folkomröstningar i det här landet om högertrafiken och om kärnkraften, där ingen har beaktat svaren. Det är inte intressant vad vi svarar. Det är bara intressant att vi ska låtsas att vi är delaktiga i processen. Jag tycker att man kanske ska sluta att stirra sig blind på de här svarsalternativen. Det kanske egentligen är intressantare att se på själva frågan, frågeställningen. Vad gäller den? Och då menar jag att frågan här gäller. Förut har det alltid varit så att våra kvarlevor har varit heliga. Ingen får lov att röra mina kvarlevor om jag inte uttryckligen säger så. Mm. Vad som kommer att hända nu, från och med nu, är att det blir tvärtom. Våra kvarlevor kommer att vara allmän egendom om jag inte säger någonting annat. Mm. Så frågan är alltså, är det jag själv som äger mina kvarlevor eller är det samhället? Ja, just det. Jag förstår. Peter, jag förstår frågan. Ja, nej, men jag, det är det du måste ta ställning till. Ja, äger du din kropp eller äger du inte den? Har du ja, ibland så känner jag att jag inte riktigt bestämmer över min egen kropp. Okej, vi vill inte veta mer. Då tycker jag du ska svara rätt. Ja. Sen om det är staten som uppmuntrar den kroppen, till, det vet jag inte. Det vet jag. Nej, men det, ja, det ligger ju någonting i det. Frågan, ja. Nej, men jag tycker det är lite intressant, det här med donationskortet. Har alla fått det? Nej. För jag har nämligen inte fått det. Jag undrar om det var... något selektivt att de inte ville ha. Ja, nu fick jag det. Tack. Tack. Jag har klippt sönder mitt. Jag behövde bara. Ja, men då får jag nej. Att inte alla har fått. Alla har inte fått det här. Frågan är ju lite sådär. Det är ju om staten... Jag vet inte om... Även om jag svarar ja så är jag inte säker på att de svarar ja till min kropp. Alltså det vet man. Det måste ändå... Så att det är inte garanterat att bara för att man svarar ja så blir man av med den. Eller ja. Du vill liksom bli av med din kropp. Det är väl inte det som lite, är... Nu låter jag ju lite sådär som... ja, men det menar jag ju inte. Har du tagit ställning själv nu då, Kristina? Nej, det har jag inte gjort. Jag tycker det är mycket mer komplicerat än sådär. Jag skulle vilja klippa tur det där, ja och nej. Och mittemellan skulle vilja sätta... kanske, eller om jag får bra ja, betalt. Men min förnuft. Eller om det är till exempel mitt hjärta. Det vill jag absolut bara ska bäras av någon som... Som en god människa som kan använda det för att älska mig, till exempel, som man nu ska vara pretentiös. Ja. Ja, men måste jag ställa lite villkor, det vill jag. Ja, men det håller jag med om. Alltså, är det snygga människor som råkar ut för en olycka? Alltså, då kan jag tänka mig att låna ett öra. Mina öron är... Nu är ni bedrövliga, mina medmänniskor. Om en liten stund så är ni tillbaka igen, eller hur? Mm. Ja, vi får se. Så är det. Det kan hända grejer på vägen. Brist på fantasi. Initiativlöshet. Man måste ha lite fantasi. Till exempel om man är arbetslös chaufför i Malmöområdet, som 1000 människor är, så vet man inte tydligen att bara en halv timmars resa härifrån så finns det 500 lediga taxijobb i Köpenhamn. Initiativlöshet. I Köpenhamn kan väl inte en skånsk åka taxi, köra taxi. Jo, det finns etiopier och indier och portugiser som kör taxi i Malmö. Varför kan inte en svensk köra taxi i Köpenhamn? I synnerhet när lönen är mycket, mycket högre än i Sverige. Ja, det
var inte så himla länge sedan som han fick motta en guldbagge för 1995 års bästa skådis. Filmskådis, trots att han faktiskt egentligen inte kanske förknippas mest med skådespeleri utan som operasångare. Om en vecka så har Barberaren i Sevilla i Malmö premiär. Och som Figaro, välkommen Loa Falkman. Där. Här sitter jag. Där sitter du, där sitter jag. Hej. Har du fått någon sån här? Ja, nej, donation av organ? Vad för organ? Jag vet inte om man får alltså inte välja. Hej. Vi kan ta det där sen. Vi tar det sen. Du, jag läste någonstans att du härmade operasångare som barn och att du liksom bara har fortsatt att härma. Ja, och nu härmar jag mig själv. Jag är hemskt bra på det. Ja, jag låter precis som mig själv. Ja, det är otroligt. Din främsta tillgång är den rösten. Ja, det skadar ju inte med lite röst när man är operasångare i och för sig. Men man har ju ett uttrycksbehov. Mm. Och det är därför jag håller på med det här. Mm. Vad har du för förhållande till din röst? Är det en vän eller är det en motståndare som du tar strid med varje morgon? Ja, det är tar strid med varje morgon, det tyckte jag om. Det är det så? Ja, det är ju så att man lever ju i det här hela tiden och man är ju så oerhört beroende av de här små banden att de ska fungera. Så att, och sen är det att man håller tekniken i trim hela tiden och sen så blir man äldre och musklerna blir lite stelare och man kommer på nya saker. Och man får mer pondus? Ja, det är inte säkert. Nej. Du, vi har frossat lite i din röst. Så jag tänkte du skulle få titta på dig själv en liten stund. Kolla här. Jag föreslår en liten fortsättning hos mig. Tyvärr har jag inga etsningar, men jag har en väldigt intressant samling av västafrikansk konst. Du kan. Åh, tack. Ja. Wow. Tack. Och så är du en duktig imitatör också. Ja, det vet jag inte. Vem älskar du mest att imitera? Jarl Kulle. Nej, det gör jag inte. Det var bara att jag träffade Jarl ute på stan. Ernst Hugo? Nej, det törs jag inte. Då får jag igen sjufalt värre tillbaka. Så du ger han? Nej. Okej, vi ska väl lämna det så länge. Jag tror det. Du, vi har gjort en liten fördomsanalys. Oj, vad har du i glaset? Ja, är det vodka? Det är vodka, ja. Vi tänkte att det behöver han. Och jag som inte smakar starkt. Jasså? Det var förfärligt, ja. Du, vi har gjort en liten fördomsanalys av dig. Ja, allting stämmer kan jag säga på förhand. Ja, okej. Ja. Jag vill att du ändå ska lyssna på dessa påståenden och säga någonting efter vart och ett. Jaha. Klarar du det? Sparka på när jag ska prata. Det är lugnt. Nu kommer första påståendet här. Vi tror att du som liten bar fluga varje dag och hade både hembiträde och egen privatchaufför. Stämmer. Det var det vi trodde, ja. Tar vi nummer två. Nummer två. Ja. Vi tror att du har tummen mitt i handen och får vansinnesutbrott varje gång du ska sätta upp en IKEA-bokhylla. Ja, det stämmer också. Jag har nu opererat bort tummen. Helt så du har det också? Ja. För att bli av med den ordentligt. Absolut. Okej, nu kommer en tredje här och säger att den stämmer och blir kul. Vi tror att du är på väg med stormsteg in i en 50-årskris och att du lägger ner en förmögenhet varje månad på plågsamma timmar i gymmet. Ja, inte bara det, ansiktslyftning. Det är så. Ja. Nu tror jag. Okej.
fjärde, vi tror att du blir fysiskt illamående varje gång dina söner spelar Nordmans plattor. Nu blev du stum. Ja, jag tror inte de spelar. De spelar med Super Mario. Men det blir jag väldigt vansinnig på. Andra sidan. Det är det? Okej. Nu kommer det sista. Ja. Nu kommer det sista. Vi tror att din högsta dröm är att stå på Metropolitans scen tillsammans med Pavarotti och Domingo. Ja, alltså, det går inte, för då får man inte plats. Har förtjusande publik i afton. Ja, mycket förtjusande. Nej, de får inte ens betalt, förstår du. Jaså. Jag är lite intresserad av det här med din hals ändå och rösten. Fint. Du kan verkligen gapa stort åtminstone. Ja, då. Hur vårdar man sin röst? Sover du med halsduk när du får ont i halsen? Nej, jag sover med någon annan. Nej, jag har... Det är någon som vill cykla här. Hallå? Centralkommittén, ja. Jo, jag skulle vilja fråga så här. Jag har hört att det är precis lika betydelsefullt för en sångare att kunna höra sin egen röst som att kunna ta ton. Tycker du att det stämmer? Och i så fall skulle jag vilja veta, hur gör man för att lära sig att lyssna på sin egen röst? Ja, alltså allt det du säger är helt rätt. Jag menar, sjunga med öronproppar är inte så roligt. Alltså. Och det stora... Problemet som vi sångare har, det ska alltid vara hattar ofta när det är opera. Då förändrar man klangen och det är oerhört svårt. Och då börjar man trixa och försöka komma igenom det här. För att man har en viss övertoner hela tiden. Så att, nu pratar jag så mycket så jag glömt bort din fråga. Jag tycker så mycket om att prata om mig själv. Ja, men frågan gäller just att lära sig att lyssna på sig själv och jag har inte lärt mig det. Alltså det är egentligen inte att lyssna på sig själv så, utan du måste så att säga vara klar över din teknik och när du känner det på ett visst sätt, du måste ha stödet ordentligt, du måste ha en bra huvudklang och så vidare. Sen kan du inte lita riktigt på hörorna, för ibland säger man, den här studion är fullkomligt utan akustik till exempel. Va? Så då måste du lita på din klang, den som kommer, vare sig du tycker om den eller inte. Så att börja inte mixtra i själva sångögonblicket. Förstod du? Ja, absolut. Det är fullständigt klart nu. Ja eller nej? annars får man byta organ. Ja, då kanske man kan lämna det till någon annan. Du ska snart få svara på tittarfrågor. Jaha. Men de kommer i andra avdelningen, så sitt kvar och var alldeles lugn och bli gärna lite nervös. Nu kommer nämligen en grupp som har spelat för Bill Clinton. I Sverige så har de också blivit stora favoriter för väldigt många. Deras senaste skiva har fått jättefina recensioner av nästan alla. Här är de nu i Centralen, från Seattle, The Posies. Time to reckon, time to beckon, be surprised like a letter. I just sent it, please return it, just forget it. It is the hour I've tried.
Tyvärr, vi hinner inte till kalaset, Valborg du vet. Men vi lovar att tänka på dig. Pansarskott, ett nytt sätt att umgås. Spegeln är böjd, ljuset förblekt och allt är för litet. Det får bli baren i skuggan i sommar igen. Äntligen, nu är våren här. Men finns det någon som kan stoppa Blåvitt i år? Och plötsligt har det gamla uttrycket handen på hjärtat fått en helt ny innebörd. Ja, det är mycket om donationer och elände idag. Det där var en liten summering av vad vi andra har pratat om hela veckan, om ni nu har sovit igenom den här veckan och missat alla de trevliga samtalsämnena. Ja, och det hade vi pizzat man kanske gjort. Nej, det var ingenting. Nej. Centralkommittén är tillbaka hos nu. Ja. Elisabeth. Mm. Det har varit mycket fotboll också den här veckan. Ja. Det ingår som en liten del i min betraktelse. Ja. Mona Sahlin har ju varit i hetluften länge nu. Och nu har hon bestämt sig för att hon ska lämna offentligheten. Och jag förstår henne verkligen. För att alltså den här kontokortshistorien, det var ju inte så himla smart gjort. Men å andra sidan, hur länge ska hon behöva straffas för den här hyrbilsblöj-Toblerone-historien? För att försöka göra en liten prognos på när Mona kan bli förlåten igen så har jag gjort en liten undersökning över andra kända misstag. Och till hjälp tog jag min man, det var han som låg i badkaret och tittade på TV förra veckan. Ja, badkaret. Just det. Han fick filma mig och det här blev resultatet. Okej. Ja, det här Toblerone-historien blir lite pinsam för mig också, som vi ser här. Frågan är alltså, när kan Mona Sahlin njuta av en Toblerone igen? Och det ser lite mörkt ut med tanke på att på 22 år så har vi inte ens lyckats förlåta en stackars fotbollsspelare för att han missade en straff. Jag pratar givetvis om Staffan Tapper. Ja. Alltså en jättebra fotbollsspelare som bara är ihågkommen för att han missade en straff i VM. Mm. Alltså, du missade inte fotografen? Nästan. Sen har vi då stackars Birgit Friggebo. Ska vi någonsin låta henne komma över We Shall Overcome? Alltså, det var ju inte så smart, alltså den här allsångsförsöket där. Men samtidigt, har inte hon straffats för det länge nog nu? Kan vi inte låta henne vara i fred? Man behöver väl i alla fall inte utnyttja henne i annonser. Nej. Och då har jag tänkt så här, att alla brott, det finns en preskriptionstid på alla brott, till och med på mord. Det är 25 år eller vad det är för någonting, sen är det preskriberat. Men har man gjort ett offentligt klavertramp, ja, då är det kört. Då ska man straffas för det i vinnerlig tid och in till sjunde släktled. Då. Mm. Så att nu har jag funderat och tycker att det är dags att vi inför en preskriptionstid för offentliga misstag. Okay. Så att vi får låta dessa stackars människor vara i fred. Ingen är felfri. Så nu måste vi införa den här preskriptionstiden så att Mona och Staffan Tapper och alla andra människor kan lämna detta bakom sig och gå vidare i sina liv. Hur långt ska den vara? Ja, det får ju liksom avgöras från fall till fall. Men när preskriptionstiden har gått ut, då får man sluta tjata om det här. Alltså, jag tycker liksom 25 år. Jag menar, Staffan Tapper, han borde ha max 3 år. Men det tycker jag är bra. Men då tycker jag man skulle kontra med ett mot prestationskrav på andra hållet då också. Ja. Då tycker jag att alla som har gjort såna här klavertramp offentligen bad ordentligt om ursäkt istället för att bara skylla ifrån sig. Mm. Och så kunde de gärna piska sig lite grann så här på ryggen och sticka ut ena ögat. Det har du helt rätt i. Förlåtelse. Och för att förlåtelse ska kunna ske så måste man först erkänna sin skuld. Ja. Annars så kan man inte bli förlåten. Nej, men det har du helt rätt i. Och jag tycker att det finns folk som har kommit aldrig någon gång bett om ursäkt för det där själv. Det är en hedersknyffel! Jag ska starta!
Nej, men jag håller med dig naturligtvis också, för det finns ju vissa som kommer väldigt lätt undan. Mm. Björn Rosengren till exempel. Mm. Han fick sitt straff. Jag tycker inte ens han skulle åkt fast. Jag var nämligen med och han... Ja, just det. Det är en helt annan sak. Nej, men jag kan ta det sen. Du får be om ursäkt nästa vecka. Ja, får du göra. Men han fick sitt straff, Björn Rosengren. Ja, fast han kom ändå lindrigt undan. Hade han varit landshövding i Göteborg, då hade jag stått utanför hans bostad och skrikit snuskgubbe med protestplakat varenda dag. Han hade inte kommit undan alltså. Nej. Han kan vara glad att jag inte bor i vad det är. Är det skillnad det här med att göra offentliga misstag, tror ni, om man är kvinna eller om man är man? Ja, faktiskt. Blir man behandlad olika? Ja. Jag menar, snubben gick på porrklubb för TCOs pengar. Mona Sahlin köpte blöjor liksom. Jag tycker det, ja. Det borde vara... Och Toblerone. Ja, blöjor kan vara ett kink. Det kan det vara. Toblerone också om man låter den smitt. Ja, just det. Det är faktiskt sant. Nu är den här diskussionen den är väldigt... Ja, just det. Det är en sak som jag ser. Ursäkta. De här grejerna som sitter i dina blickslås, de pekar oroväckande rakt sätt ut. Sätt dig tillbaka på din plats. Så här är det där är Peter Settman. Så vanligt. Hörrni, ni har hört henne i centralen tidigare. Sofie Selmani, som det har varit väldigt tyst om ett bra tag. Inte sen hon var med tidigare i programmet, utan sen hon var med i tv överhuvudtaget tidigare. Och så, om man undrar var hon tog vägen, så har jag läst på ett papper. Det är en ohyggligt lång lista på städer och länder som hon ska befinna sig i vid olika tillfällen. Så därför är vi självklart mycket glada att hon är här ikväll. Sofie Selmani. Jag läste alltså din lista. Lyssna på det här nu. Berlin, Japan, Paris, London, Italien, Frankrike igen. Norge, Irland, Schweiz, Japan igen, Thailand, Australien, New York. Och där överdriver jag inte överhuvudtaget. Mm. Hur hänger man ihop när man far så mycket som du? Det är lite svårt. Men man får se till att man får liksom tid emellanåt. Hinner du ta paus mellan de här? Hur gör man? Åker man emellan varje land så här, eller åker man emellan Stockholm? Som det varit så var jag ute på en 3 veckors promotionturné i Europa då. Det var ju okej, för då åker man från stad till stad med buss med hela bandet. Så det, på det sättet är det bra. Mm. Men nu när man åker fram och tillbaks, bara gör en grej och sen åker tillbaks. Men det är ganska skönt också. Hinner du vara hemma någonting i Sverige och bara sträcka ut dig och vara ledig en vecka och umgås med kompisar? Och... Jag har 2 veckor framför mig nu som är ledigt. 2 veckor fram tills... Sen är nog ledig i juli, augusti också. Mm. Ja, då tycker vi inte så synd om dig. Men bilden av dig är att du är en ung, känslig tjej som klarar av det här, att alla drar i det, att alla vill att du ska komma till Frankrike ena dagen och Tyskland nästa dag. Ja, det tycker jag inte. Men ja, man är ju flera stycken som åker. Man har ju trevligt tillsammans också, det är inte bara jobbet. Så det... Det är de stunder man måste få liksom tänka på. Så det är kul. Du, vi ska snart få höra dig igen. Mm. Vad blir det då? I'll see you. In another world. Jag ska låta dig kliva upp med pojkarna. Tack. Varsågod så länge. Searching. The fact that the world is becoming so right-wing and at the same time so interested in cults and every kind of new age religion and reinventing of religion, people are just scared because that happens around a millennium. When I was younger, I looked for answers. See, now I've changed. I understand it's the questions that you have to be more specific about, not necessarily the answers. And then as long as you are searching, it means you're still alive. Thank you.
Days like these get to my senses. A sea to be all buried lost. In golden towns are when I remember how I used to talk to my heart. Seems to be easy now whenever I need to cry, I hide. It's too late to get back looking for overgrown trucks. I'll see you in another world. I'll see you in another world. In the soul of the streets we walked on, magic weaves from its old histories. Among all the people I've never seen before, it's the ghost of you that I'm looking for. Seems to be all set up whenever I think of you, I give up. It's too late to get back looking for overgrown tracks. För att Ingvar Carlsson sa när hans sista budget presenterades. Men det är klart, sen dess har vi fått ny statsminister och ny budget och nya nedskärningar. Vår korrespondent Fredrik Lindström, han kan berätta mer. Den nya regeringens ekonomiska politik har redan utsatts för en frän och bitande kritik från många olika håll i samhället. Och det var också en tyst, dämpad och mycket trött Göran Persson som sent igår kväll kom hem hit till sin bostad här i centrala Malmö för att fira helg. Jag träffade honom idag på förmiddagen när han var på väg ut och jag försökte ställa några frågor till honom angående den ekonomiska politiken, men han ville inte svara på dem. Han sa bara att han var på väg ner till hamnen för att där tillsammans med några andra killar försöka dragga efter dumpade cyklar i kanalen. Ett populärt nöje här i Malmö om vårarna. Plötsligt tittade han på mig och sa, men sitter inte du i utrikesutskottet? Nej, sa jag. Men då sitter du väl i finansdepartementet? Nej, inte det heller. Men någon form av minister är du väl i alla fall? Nej, inte alls, svarade jag. Men om du inte sitter i min regering, sa Göran Persson, varför står du då här och bjälar politik med mig? Jag sa att jag ville ha ett svar på vad han ansåg om folks missnöje med den ekonomiska politiken. Då sa Göran Persson så här, om människorna i Sverige är missnöjda med vår ekonomiska politik så utesluter jag inte att det kan bli aktuellt att byta folk i Sverige. Vi kan ta hit folk ifrån Ryssland eller Baltikum istället som skulle vara betydligt mer belåtna med den politik vi för. Men, frågade jag, varför skulle de människorna vara mer nöjda med er ekonomiska politik? Och då sa han, vad du tjatar om vår ekonomiska politik, kan du inte fråga mig om någonting roligare istället? Till exempel hur jag tror att det kommer att gå för Tre Kronor i hockey-VM i Wien som börjar nu på söndag. Och då sa jag, hur tror du att det kommer att gå för Tre Kronor i hockey-VM i Wien som börjar nu på söndag? Och då sa han, jag har ingen aning för jag kan ingenting om sport. Det här är Fredrik Lindström för Centralen i Malmö. Fredrik Lindström alltså.
I musikmötet ikväll så ska du få möta en man som hörde till det unga, arga musikrörelsen under 70-talet. Men på senare år så har han blivit mest känd som bluesman. Konstigt nog så kom hans första soloskiva för ett år sedan när han precis hade fyllt 50. Mina damer och herrar, Totta Näslund! Tack. Du, du har ju en intressant karriär. Jaha. Totta, rebell först. Asså, ja ja. Ja ja. Ja. Håller du inte med? Och sen blev du bluesman. Jaha. Och sen kommer det intressanta. Ja. Förra året så sjöng du allsång på Skansen tillsammans med Lars Berghagen. Nej, det gjorde jag inte, va? Jo, jag tror faktiskt att du gjorde det. Jag har för mig att jag stod där och sjöng Mola Lena. Gjorde jag inte det? Var Lars Berghagen före eller efter dig? Han var mest hela tiden och så kom jag ibland. Okej. Okay. Du gjorde i alla fall din första soloskiva som 50-åring. Då gör man inte samma nybörjarmisstag som om man gör en debutskiva när man är 16. Nej. Det var en fråga. Håller du inte med om det? Alltså, det var en fråga. Det gör man säkert inte. Det får bli mitt korta och koncisa svar. Mm. Det gör man säkert inte. Skål. Skål, Totta Näslund. Skål. Du? Vad tycker du om 16-åringar som gör debut då? Har du någon? Känner inga. Inte alls? Nej, det gör jag inte. Robin tycker jag är bra. Ja. Mm. Hon är 16, va? Mm, hon är något sånt där, 16. Ja, hon är bra. Vad gjorde du som 16-åring? Sjöng. Sen dess har du sjungit. Du, vi lämnar ämnet. Sjöng och spela fotboll, ja. Du kunde ha blivit fotbollsspelare istället, eller? Var du så duktig? Nej, tyvärr inte. Okej. Okay. Du har valt någon för ditt musikmöte. En alldeles speciell person har jag förstått för dig. Ja. Berätta vem det är. Men inte hennes namn, eller? Nej, nej, om okay. Du kan undvika det. Ja, hon... Jag har känt henne väldigt länge. Och... Vi har, som det heter, delat scener ibland, men vi har faktiskt aldrig sjungit ihop. Nu var jag hemma där på middag hos henne och hennes make för en månad sedan. Och sen ringde då Aldman från denna redaktion. Ja, bad dig välja någon. Och bad mig välja någon. Och då slog det mig direkt. Det blir... Anna-Lotta Larsson. Ja. Ja, det var det värsta. Du, sångerska eller skådis? Vad säger man om dig, tycker du? Bäst? Sångerska tycker jag. För jag har sett dig i tv nu, där du i Lid i natt med Ronny Eriksson. Hoppas alla har sett den, som var ett sånt bejublat program. Fick jättebra kritik. Ja. Ja. Husbandet har sett åtminstone. Ja. Där låg du mest i sängen och sjöng inte alls. Nej, det var nästan hela tiden i sängen. Fast sängen låg inte, den var mera så. Var ni avklädda? Vi hade fullt med kläder under. Så du kan vara helt lugn. Jag är helt lugn. Ni två har känt varandra i en herrans massa år, men ni har aldrig gjort musik ihop. Det tycker jag är lite konstigt. Har ni aldrig sjungit ihop på fester heller, så här på kul? Nej. Nej, det har vi inte gjort faktiskt. Jag kan inte komma på att vi har sjungit ihop någon enda gång faktiskt. Varför har ni inte gjort det? Ja, alltså, det är väldigt många man inte har sjungit ihop när man börjar tänka så. Ja, men i ens bekantskapskrets, om man liksom umgås så där, så borde man ju... Men just för kvällen nu, måste jag säga, så har vi ju då ett artistnamn. Alltså, så ikväll då vi framträder så kallar vi oss själva för Anna Totta Larslund. Anna Totta Larslund? Är inte det bra? Okej. Okay. Alltså... Ryktena har nått mig nu när ni har repeterat att det låter så bra om er två ihop, så att man nästan tror att ni måste ha gjort någonting ihop tidigare. Men
men det känns väl skönt. Ja, det gör jag. Känner mig helt lugn för det. Vet jag att vi kan sända ut det som ni som ni ska sjunga senare. Det var värre att gå ner för den trappan vad det är att sjunga, tycker jag. Mm. Betydligt värre. Jag fastnade med klacken precis som jag trodde, men så hade jag ju Torsten bredvid mig, då kändes det så. Kändes lugnt. Ja. Det här med repetitionerna som ni har haft under dagen, ni träffades alltså i morse. Mm. Yes. Och så har ni repeterat hela dagen. Mm. Eller? Nej, det kan man inte säga. Vi repeterade 10 minuter ungefär. Ja. Jaha, okej. Hur gick det då? Gick jättebra. Ja. Vi är nöjda. Är det normal lång repetitionstid för... För mig är det väldigt lång. Brukar du inte repetera längre än 10 minuter? Jag har repeterat hela mitt liv, så att... Du då, Anna-Lotta, är det normalt att man repeterar 10 minuter och sen, japp, nu går vi in och gör det? Om alla kan sitt så är det ju inga problem, men ibland kan det vara svårt och man är osäker, men i det här fallet så jätteduktigt band och det var liksom jätteenkelt. Eller bra band, eller hur? Ja, det är sjukt bra band. Ni valde någon slags countryballad. Mm. Så det var Anna-Lotta som valde. Var det? Ja, jag bad henne välja. Jag fick för mig att den skulle liksom vara en bra grej för oss. Mm. Är det sånt som du helst sjunger? Jag har ingenting som är helst. Jag har gett mig på ganska mycket så att säga, genom åren. Men det här är, om det gäller country så gillar jag den här med folkmusikstilen, om vi ska kalla det här. Jag gillar den. Mm. Jag tycker det är jättevackra texter och melodier. Okej, om det nu blir någon musik mellan er två, det kommer vi få se efter nyheterna. Då kommer du också få höra och se Jarl Kulle, The Posies ska spela, Loa Falkman ska svara på tittarfrågor och Bosse Holmström har mött en garbo. Vi ses efter nyheterna.